Food to Change. Det är en ideell förening som handlar om i stort sett matsvinn och superhjältar. Ganska häftigt för en ideell förening. Vad vi gör för någonting, det är att minska matsvinnet i framförallt matbutiker med hjälp av människor som har det lite tuffare i vardagen och som då kan hjälpa till och hämta den här maten och göra en insats för miljön och därmed bli samhällshjältar. Sen som positiv sidoeffekt är ju att personen också får en kasse mat med sig hem en gång i veckan ungefär, som då underlättar vardagen lite grann. Så det är vad Food to Change gör i stora drag. Hur går det till rent praktiskt då? Det går svinbra till. rent praktiskt då, som ur medlemmens synpunkt, är att man går in och blir medlem då, såklart. Man löser ett halvårs medlemskap per gång. Och tanken är, alltså det finns ju inga garantier. Vi vet ju aldrig vad som kommer eller hur mycket och sådana saker. Men vi mäter allting för att kunna göra kvalificerade gissningar i alla fall. Så vi siktar på, utan att ge några garantier, så siktar vi på att man ska kunna hämta en kasse då cirka en gång i veckan. Med ett snittvärde, alltså utslaget på hela din medlemsperiod, på cirka 200 kronor per kasse om du hade köpt maten för ordinarie pris då. Nu hämtar du ändå, det ingår ju i din medlemsavgift så att säga. Så du går in på hemsidan foodtochange.se och anmäler in dig som medlem och betalar din medlemsavgift som idag är på 500 kronor för ett halvår då. Och då är inriktningen att du ska hämta en gång i veckan under ett halvårs tid. Vilket är ungefär 25-26 veckor eller då 25-26 kassa kanske. Och då har jag hämtat mat till ett värde av cirka 5000 kronor. Om du hade köpt den för ordinarie pris. Så att det är det första steget. Det andra steget är då att när du börjar få de här sms'en med hjälteuppdrag. Att svara på dem. Att faktiskt gå dit och hämta maten. Och sen är du klar. Sen har du gjort din insats. Och du kan med tiden här kunna se statistik och du kan se hur mycket koldioxid du har varit med och förbättrat miljön med och så vidare. Och se till att, jag menar, koldioxiden som släpps ut för varje matprodukt eller så, det har ju redan skett. Men genom att vi äter upp det så har det inte skett i onödan. Och det är ju en väldigt positiv del utav den aspekten, positiva aspekter här. Ja, det är häftigt. Hur många butiker har ni nu? Det kanske är svårt att säga. Ja, alltså, det är ett 30-tal ungefär spridda över hela landet. Allt från Umeå i norr till Malmö i söder, Göteborg i väster och Visby i öster. Då. Men de aktuella siffrorna, aktuella platserna och så vidare, det får man kolla på hemsidan. Då, för det är där det uppdateras, de sakerna, vad som är aktivt just nu. Och i Västerås, hur många butiker ungefär? Här är vi en av de starkaste regionerna. Det startade ju här, så vi har ju provat på lite olika butiker. Både Netto som nu blivit uppköpt av Coop då, och ICA-butiker. Så att vi har, vår enda ICA Maxi är ju här i Västerås faktiskt, ICA Maxi i Erikslund. Så vi är runt 6-7 butiker här i stan runt om, give or take. Jag är ju ordförande så att jag jobbar ju inte med de frågorna varje dag, så jag kan inte ge dig de exakta siffrorna just nu. Och vilka hjältar, vilka kan ta del av det här? Nu pratar vi hjältar. Det är så här, att det är ju inte vem som helst som får bli hjälte såklart. Det är ju en svår skola att ta sig in på. Det handlar mer då om att människor som har en inkomst, det vill säga beskattningsbar inkomst, då räknas ju inte bidrag eller sjukersättning, vissa delar av det, men de delarna du betalar skatt på. Det är de delarna som räknas då. Då får du ha en sån inkomst på 13 000 kronor eller mindre före skatt. Det motsvarar ungefär 8 500-9 000 kronor efter skatt eller mindre då. Och det är cirka 650 000 personer i Sverige idag som är i den här kategorin från 18 års ålder och uppåt. Och ännu värre, det är, utav de 650 000 så är cirka 250 000 pensionärer då. Ja, det är egentligen, ja. Är inte det lite skandal med tanke på att de här pensionärerna har varit med och byggt upp det här landet så att vi kan ha den här goda standarden vi har idag då? Att hamna i den situationen nu, det är beklämmande. Men nu kan man bli miljöaktivist genom Food to Change istället och hämta matkassa, det är bra. Den här föreningen är ju klassad som en allmännyttig ideell förening som de flesta välgörenheter är då. Men vi har aldrig sett oss riktigt som en välgörenhet så som det definieras idag. Utan vi, man kan ta ett exempel här. Att ett soppkök till exempel, som då lämnar ut mat och så vidare. Vilket behövs också. Det är jätteviktigt att säga det, att de här delarna behövs också.
vi vill hellre, istället för att skapa ett soppkök till så att säga, så vill vi hellre angripa problemet varför någon behöver soppköket. Så att vi kan arbeta på att den personliga resan eller personliga trappan att ta sig från en situation som i dagsläget är tuff alltså. Men att också förstå att man har en möjlighet att ta ett litet steg och sen kanske man tar två tillbaka, men så tar man tre framåt och sakta men säkert ta sig upp till lite bättre nivå där man känner sig lite mer värdig, lite mer självförtroende, självkänsla. Man har råd att laga det här hålet som var i väggen som det varit där i 15 år liksom, och att få komma tillbaka till en dräglig standard där man mår bättre och är mindre sjuk och så vidare. Och i det arbetet så är det viktigt för oss också att man förstår att som medlem i den här föreningen, oavsett om man då är hjältemedlem, det vill säga kan hämta mat och ha en inkomst på 13 000 kronor eller mindre, eller om man är stödmedlem och har mer inkomst än det men vill ändå hjälpa till och få hämta en gång per år för att se hur det funkar, för det kan ju alla bli, så är det viktigt att förstå att alla som är i den här föreningen, vi är en förening med medlemmar och vi hjälps åt att skapa en bättre framtid tillsammans. Och det är någonting jag var stolt över. Det är absolut inte så att på något sätt att man skulle komma dit och skämmas för att man är på en välgörenhetstillställning. Utan man är där för att man gör en insats för miljön och som positiv sideeffekt får en kasse mat med sig hem. Förutom det så vill jag bara berätta om så här, en grej som har uppkommit efter att vi startade, som vi inte hade tänkt på, men som visade sig att det här är ju en jättedel i varför man vill göra detta. Och det hände faktiskt här i stan. Ute i Vallby så var det en pensionär, Gulla-Britt heter hon. Och hon kom fram till mig, hon hade varit medlem i ungefär 3 veckor. Vi hade precis startat några månader tidigare, så allt var ju helt nytt och vi liksom testade mycket saker fortfarande. Så här. Och hon kom där, alltså Rickard, det här är helt fantastiskt, sa hon. Och jag bara, åh, tack, det var ju roligt. Det är roligt att höra en sån feedback ganska snabbt inpå då. Ja, alltså, jag får så mycket konstiga saker. Tänkte jag, shit, vad har hon fått nu för någonting? En död råtta eller? Nej, nu senast så fick jag det där humus. Humus? Ah, du menar hummus? Ja, jag fick gå ut på internet och leta recept. Det är jättegott! Och där föll en polett ner hos mig. Herregud, det här är inte bara matsvinn, det här är inte bara en miljöfråga. Det här är ju en kulturbärare av rang. Helt plötsligt, jag menar, vad är det för något som binder samman oss människor i grunden? Vi behöver luft, vi behöver vatten, vi behöver mat, vi behöver lite skydd. Det är liksom grundläggande för oss allihopa. Och redan på tredje steget så tappar vi bort det här lite grann. Vi slänger mat och människor har det tufft och kan inte få mat och sådär. Men här, helt plötsligt får du prova en ny maträtt eller en ny ingrediens som du inte har provat i hela ditt liv och du är pensionär. För att du är född och uppvuxen i brunsås och köttbullerland liksom. Och du vågar inte testa en sån ny sak för att du har inte tillräckligt med pengar för att riskera att du inte tycker om det och behöver kasta det. Liksom. Det blir en sån himla situation. Men här får man möjlighet att prova det nu då. Och helt plötsligt så står Gulla-Britta och pratar med en kvinna, en muslimsk kvinna till exempel, som är från arabvärlden, som äter hummus varje dag liksom, och vet precis vad man ska göra med det och liksom ge tips och råd. Och där kommer det andra in. Förutom den här matbiten, att man får prova nya saker, så får man den sociala biten också, ett sammanhang, ett meningsfullt sammanhang. Och det där är svinbra, som vi brukar säga. Bygger broar. Ja, verkligen. Ja. Det är samma för människor. Och till syvende och sist så blir det något man kan vara glad och stolt över att man gör och är delaktig i. Verkligen hedervärt att vara där och rädda mat. Verkligen. Hur vet ni nyttan kring det ni gör? Ja, genom ett par olika sätt. Vi försöker ju mäta det mesta utav de effekterna som vi får då. Sen tar det ju väldigt mycket energi och kraft att göra det, så att vi har fått begränsa oss lite grann, men vi har ju stora planer på att kunna mäta ännu bättre i framtiden. Så i dagsläget så mäter vi hur många hämtningar som har skett, vi mäter matens värde, alltså om du hade köpt den för ordinarie pris. Vi gör beräkningar på hur mycket koldioxid detta motsvarar, och i och med att vi skannar allting då så vet vi också hur mycket vikt vi har räddat, så att vi vet hur många kilo som inte har
fraktats igen då på vägen utan faktiskt har nyttjats då. Och i dagsläget så har vi cirka 50 000 hämtningar, bekräftade hämtningar på 3,5 år. 50 000 hämtningar. Det är lite svindlande. Ja, det är svindlande precis när man pratar om matsvinn. Och det har ett värde på cirka 20-22 miljoner kronor om du hade kastat, alltså om du hade köpt rättare sagt den här maten då för ordinarie pris. Så det innebär att de här, om du delar de här 20 miljonerna på de här 50 000 så vet du exakt vad snittvärdet är per hämtning. Och därmed också vad snittet har varit på din kasse under hela tiden du har varit och hämtat. I vikt och i koldioxid så motsvarar det ungefär 2 miljoner kilo koldioxid. 2 miljoner kilo koldioxid som inte har släppts ut i onödan. Samtidigt som 350 000 kilo, alltså 350 ton mat inte har kastats i soptunnan i onödan. Ja, det är häftigt. Det är häftigt. Ja. Hur fungerar samarbetet med Food to Change? Jag tycker att det funkar jättebra. Oerhört stolt över att få vara med, ta del av det. Stolt över företaget som har gjort insatser för att vara med i Food to Change. Och hur länge har ni haft samarbetet med Food to Change? Drygt 2,5 år. Hur fungerar processen från ax till limpa? Det börjar med att vi i butiken, de varor vi inte säljer, främst frukt och grönt eller kyl, frys, mejerivaror som har kanske löpt ut i datum, som är bäst före, sparar vi till Food to Change. Och så kommer volontärerna och plockar upp det och samlar i bärkassar till sina medlemmar. Hur ofta är volontärerna här? En gång i veckan. Ja, framtiden, Rickard. Hur ser du med Food to Change? Ja, en svinbra framtid är ju baseline såklart. Det får vi utgå från att det är där vi ska, det vi ska uppnå helt enkelt. Faktum är att jag har tagit med mig en liten grej här idag som är, det är faktiskt helt ny premiär. Och det är troligtvis Sveriges första också någonsin. Det är nämligen så här att vi har precis lanserat här nu då en barnbok som handlar då om mathjältar. Så det är om Fippla och Fred och mathjältarna. Där man då kan köpa den här barnboken, läsa den tillsammans med sina barn hemma och även då göra lite uppdrag och sånt. Man kan skriva in och rita och sånt i slutet och berätta vad man själv har gjort och rita sig själv som hjälte. Och diskutera de här frågorna i hemmet på ett lekfullt sätt. Och givetvis har vi haft en barnpsykolog som tittat på den här innan så att vi inte hamnar i facket att någon får klimatångest eller blir rädd för de här grejerna. Utan snarare på ett hjältifierat sätt kan se de här utmaningarna som vi har och hur vi kan lösa dem då. Och då kan man på ett roligt sätt prata med sina barn om det. Och sen hjälps man åt att titta lite i hemmet. Hur kan vi göra för att minska matsvinnet? Och det som är ytterligare helt fantastiskt med det här är att Alexandra Johansson här då som är författarinna och illustratör till den här. Hon har skänkt den här boken till oss i föreningen. Så att när man köper det här så går all vinst om man ska säga, på den här oavkortat till föreningen. Så att hon tar inte ens någon lön eller royalty för detta utan hon har skänkt det. Så det enda vi betalar då det är ju frakter och det är tryck och sådana saker då. Helt enkelt. Så det är ju fantastiskt. Så att medan man läser den så vet man också att de här pengarna det bidrar ju till att vi kan rädda mer mat i butiken och hjälpa människor att bli mathjältar helt enkelt. Det är ju beundransvärt. Vad kan man köpa boken? Är det på er hemsida? Ja, man går in på foodtochange.se och så klickar man på webbshoppen där. Så kan man hitta, och där kan man också hitta lite armband. Och man kan ju faktiskt också ge bort medlemskap till andra. Eller då skänka matkassa till andra också på det sättet. För att de pengarna som kommer in där, det använder vi då till att utveckla och sprida det här till fler ställen. Vi förbättrar processer, vi förbättrar våra system som vi använder och gör det snabbare, snyggare och bättre. Ja, vad häftigt. Stort tack, Rickard. Öppna kanalen. Ja. Det är där det händer. Jajamän. Tusen tack. Tack så mycket.